Jag vaknar upp men det känns som att jag drömmer. Jag ser problemen mitt i vägen som jag glömmer. Du kan komma nära. Vad gör du med mig? Aj, aj, aj. Sveriges enda golfare. Och Stimpen är tillbaka, men det visste ni redan. Idag står vi på vackra Brohovs slott golfklubb, Sveriges enda golfbana. Vi tänkte börja med en ny serie här på YouTuben, nämligen en liten matchspel. Korrekt. Vi kommer spela 9 hål, matchplay, alltså inte strokeplay. Och jag har ju typ 3, någonting handicap, Abbe har. Ja, 4 någonting. Så vi kommer köra scratch bara för att det spelar ingen roll om vi har fått halvt slag liksom. Exakt, och vi tänkte lägga ut de här videorna veckovis, kanske blir fler i veckan, vi får se. Hoppas ni gillar det. Ja, men vi börjar på hålet. Det är en jättelång par 5. Vet du hur lång den är ens? Typ 750 meter. Nej. 530 meter är den. Ja, och vi spelar gul för att stadium är riktigt långt från vit. Så vi tar ett liv framåt idag. Och det blåser som fan ska ni veta. Ska vi flippa 10 och se vem som börjar? Korrekt. Må den bästa man börja. Nej! Ja. Det blir jag som börjar. Abbe golfar och nören. Viktigt med en bra drive här. Det här är inget hål man kan gå på 2 ändå om man inte slår riktigt långt. Man kommer ha 250-260 in på andra slaget, så det blir layup. Ja, Stimpen påstår att man inte går på 2. Jag kommer gå på 2. Ja, den är mitt i, inte så lång, men jag går på 2 ändå. Långt och rakt. Håll där då. Håll. Aj, aj, aj. Ja, 248 meter kvar. The trusty järn 2. Jag tror jag kanske når. Men i så fall kommer det rulla upp. Men i värsta fall, greenside bunker eller en chippa. Flyg. Det är bra. Ja, ni såg inte studsen, men den studsade i bunkerkanten. Men jag ligger på fairway, så en liten chippa. Press på golf. Jag har typ 240 kvar. Jag kan nog nå med att rulla upp en järn 2, likväl som Stimpen, men mitt mål är bara att undvika bunkers, up and down birdie. Kaxig manöver, jag gillar det. Och så golfslag. Rulla! Kör. Nej, den är kortare än min. Nej, nej. Jo. Den rullar upp rätt bra ändå. Har en kort chip kvar för birdie. 45 meter. Pinnen står lite taskigt, men... Stimpatron, din patron. Jag brukar sätta de här. Upp på green, Abbe. Kolla när den går in. Nu kommer Abbe golf. Han har lite bättre läge än vad jag gör. Vet inte exakt hur långt han har, men... Ja, den är typ lika lång som min ungefär. Jag fick inte bite på den där wedgen som jag ville, men... En on makeable birdie putt. Dags att sätta press. Dags att fånga en liten fågel. Nej. Sitt. 5,5 meter. Ny putter. Dags för fågel. Nej. Jag var helt säker på att den var i, men jag tappade i för ett par. Nu är press på Abbe golf redan på 1. Det här gillar vi. Känd för att missa tappings. Fint. Inte idag. All square. All square genom 1, över till hål 2. Hål 2 kan vara riktigt klurigt om man inte får med utslaget. Men så jag tror att faktiskt par kan vinna där. Men vi får se. Okej, Abbe golf, vad säger vi om det här hålet? Hål 2. Ja. Stadium course. Som jag sa innan, hål 2 kan vara klurigt, men nu har de flyttat fram 10. Så det är inte så värst klurigt. Jag kan till och med slå järn 2 och fortfarande ha en kort järnklubba in. Mm. Men det är bara överkrönet där borta. Det är en bunker höger sida fairway, men den... Ja, så det gäller bara att missa den. Man vill inte ligga i den bunkern bara. Nej, då blir det fan klurigt. Men jag testar att slänga ut den igen 2. Gillar det. Ja, sen det glömde jag säga. Det är vatten hela höger sida sen på inspelet. Så det gäller att ha... Man vill ha en bra vinkel in. Lägga sig kanske lite på vänster sida. Mycket bra. Let's go. Är den över bunkern? Järn 2 är tillbaka från klubbsjukhuset. Slå en lite högre, över bunken, rulla fram. Det kommer bli wedge in på Stimpen. Bra slag. Ja. Syns på fairway. 160 meter, lite mer vind nerför.
får inte missa höger. Det kallar för en järnåtta. Ja, som ni kan se, vatten hela högersidan. Bunkrar vänster. Det här är inget kul slag. Gör något bra på golf. Tiger låg här för några år sedan och då gjorde han par. Jag ska visa att det går att göra birdie. Oh, golfslag. Ja, ah, snyggt. Fel platå bara, men. Ja, helt rätt längd. Fel platå. Nu måste vi sätta en lång putt. 1-2 meter. Det är lite mer vind, men jag ligger i prime hydration position. Det här kallar för en lös 50 grader. Ficka höger. Ah, fel platå på mig också. Lite oflyt, men putt-tävling nu. Abbey Golf, vad gör vi där borta? Jag försöker komma nära hål, är väl tanken. Laga lite nedslagsmärken på vägen. Respekt. Ja, alltså det är ingen kort putt han har, om vi säger så. Här borta är Flagelito. Det är ingen kort putt, men jag käkade ett halvt kilo kalaspuffar i morse, så jag borde få fram den. Kalaspuffar? Det var inte igår. Ja, det. Om det där är rätt tempo. Sitt. Jag väntar med att tappa in den, men jag är nöjd med mitt försök. Har vi stimpen, lite kortare putten än vad jag hade. Men den här behöver komma nära. Det är ingen lätt putt. En point. Det är dags att dräpa. Gör han det? Han gör det. Nej! Ett upp. Vad gör han? Vet redan. Ny putter. Ni visste det. Vad har du att säga, Abbe? Nej, det där var bara sorgligt. Klipp kameran nu, stimpatron. Jag ger den här en till chans. Sist jag slog den var det baby fade, fullvuxen slice. Jag tänker spikrock. Håll där då. Håll. Jag tror den blir bra ändå. Det var en hög fullvuxen fade. Så den landa? Ja, den ligger nog fairway. Va? De hävdar att det är fairway. Jag är tveksam. Men det är ny spel. Ja, stimpen ligger ju framme i greenkant någonstans. Och nu gäller det att jag sätter den på kakan. Varför är den där helt perfekt? Ja, bra studs också. Stort för programmet. Shoutout Micke Morris. Svåraste slaget i golf. Jag har 40 meter från bunken. Inte kul, men upp på green. Ger mig själv en birdie chans. Kanske till och med... Nej, va? Målet är bara att komma upp på green egentligen. Bättre än snittet. Han sitter. Frågan är vad Abbe Golf gör där borta. I bunkern. Kom igen Albin, gör något bra. Jag hejar på dig. Nej, det gör jag inte. Oh, upp, kör. Wow, där kom den, jag missade bollen. Ja, lite oflyt. För mycket sand. Det är sant. Ja, få hem och träna bunkerslag ikväll. Det där var inte fint. Har typ 10 meter kvar för birdie. Dags att sätta en lång putt. Ja, du skulle faktiskt behöva det. För att min är mer sänkbar. Hålet är där borta. Stimpen. Ja. Tror du på mig? Ja, men det är klart. Den här ska... Jag gillar det. Nej! Vad gör jag? Det där får inte hända. 6 meter för stimpatron. Jag kommer rulla i den för dig, mamma och pappa. Nej. Inte ens nära. Alltså, den är så sjukt nära. Men ett par tackar man inte nej till. Jag brukar sätta dem här. Vad tur. Inte ens... Va? Inte ens långt ifrån. Vad har vi, stimpen? 148 meter oss. Men det är faktiskt mer vind, tror jag. Jag är fortfarande ett upp i matchen, så god chans att ta det här vidare. Håll ögonen öppna. Thin to win. Hicka höger. Ja. Okay. En till green träff. Dumt att klaga. Sätter press på Abbe Golf igen, för han träffar inte mycket greener. Som stimpatronen sa, 148 meter. Det han inte vet är att jag slår en 8 istället. Mjukar upp den lite fint. Varför inte toppa 9? Det är vinnande koncept. Ja, men pure 8.
smooth swing vinner alltid. Kolla bara på det här. Okej, okej. Snacka inte goja. Snacka inte latch om du inte är lajban. Den där kan gå i. Han toppar upp en järnåtta istället. Sitt. Nej, den är perfekt. Stanna. Ja, bakkant green. Ja. Lite tur i oturen där, men den är bra. 9 meter, mitt favoritavstånd. Fast det är inte. Glöm inte en grej heller. Filma det där. Man tar alltid sina nedslagsmärken. Bevara mappen. God chans att rulla i den här. Sätta mer press på Albin och ta det till 2 upp. Nej. Håll upp. Pyttelite lång, men jag gav den en chans. Det är det viktiga. Som ni kanske ser, lite lång. Det gör inget. Hålet är där borta om ni undrar, så att han inte är jättenära. Idag är det tisdag. Ni vet vad de säger. På tisdagar går puttar i. Det där är det sjukaste jag hört. Inte en chans. Så du får den av mig dock. Är den klar? Ja, den är klar. Jag vill se dig putta i din dock. Ja, tack så hemskt mycket. Jag har inte missat den där putten någonsin. Ja, jättekort putt. Jag vet inte varför han inte skänker, men... Jag får bara stänka den i bakkant. Känn för min puttning. På ett bra sätt. Snyggt. Tack. Syns på nästa tee. Tillbaka på tee. Kanelbullens namnsdag, det är därför. Det här är en ganska lång par 4. Problemet är att det är ett vattenhinder 250 meter ut. Jag kommer slå en järn 2, hoppas den stannar. Aj. Den där, om ni inte såg det, långt vänster. Men det är lugnt, för där är det inget vatten. Ja, han som sagt, den är säker, men det är inte ett bra slag. Hem och träna sin patron. Abbe Golf försöker kanelbulle. Ja, som Stimpel sa, det är kanelbullens dag då. 25 juli. 5 juli en tisdag. Korrekt. Kommer ni ihåg Tiger Woods järn 2, hål 18, typ i Sawgrass? 94? 95 var det. Ja, just det, sorry. Den här kommer vara kattigare. Oho! Oj, fel hål också. Alltså, ni kommer inte se det, men den där är högre deluxe. Ja, andra sidan mappen, dags att rotera. Åh, såg inte det. Anfall är bästa försvar, så jag lägger mig i ruffen. Järn 9, lite fly-ly. Hela vägen upp. Med vind också. Eller så är det. Ja, men. Nej. Vad händer där? Världens sämsta slag av Stimpen. Nej. Nej, det där var inte kul. 2 dåliga slag i rad. Vad händer? Abbe Golf på andra sidan fairway. Ja, som ni ser, ligger i ruffen, har 174 yards, eller som ni brukar kalla det, 155 meter. Borde vara en järnåtta, vi testar och ser. Lät bra. Nej. Vart är den då? Den går höger. Det behöver mig. Nej. Nej. Den är jättelång. Den är toklång, vad händer? Gymmat för mycket. Åh, det får inte hända. Ja, då är det lika. Kameramannen dissar mig. Vad fan? Kanelbulle. Jag har sett den här för bird. Sitt. Kanelbullen gjorde så jag toppade den. Sista gången jag käkade kanel. Man kan tro att jag lämnar dörren öppen, men Albin Golf har långt kvar. Hur långt har du? 55 meter. Härligt. Nej, typ 40 meter. Dörren vid öppen. Han har glömt att stänga den. Den här ska nära. Och den där, alltså. Skojar du med mig? Vänta, gå i. Gå i då. Nej! Nej! Gör det! Nej, vad sjukt! Alltså, det är inte sant, alltså. Tillbaks till All Square. Stimpen, sitt ner! Nej. Jag lackar ur. Det händer inte. Ja, om ni inte lämnar en like för det där slaget, då vet jag inte vad. Helt ärligt. Kan det vara den sjukaste holdouten i Abbe Golf och Stimpens YouTube-karriär hittills? Ja, det är vår andra video. Det är vår enda holdout. Korrekt. Nu står vi här på hål 6. Det är en kort par 4.
Det är väldigt öppet, så det är bara egentligen bara svinga driver. Där i hålet. Green är där borta på flanken. Någonstans där framme. Jag tar tillbaka honören, matchen är all square. Vi kör. Ja. Ställningen är så att jag ligger ett under par på banans genom fem. Stimpen ligger två par, va? Korrekt. Två par. Bra golf hittills, hoppas det håller i sig. Korrekt. Gör något bra nu, Abbe Gekås. Kolla på det här. Gekås driven är tillbaka. Är den fin? Nej. Nej. Är det bunker vänster? Den är ruggigt dålig, jag tror den ligger i bunken. Jag vet inte, hooken med driven är i spel idag. Hem och träna. Ja, kanelbullen gav mig otur. Men jag tänker så här. Rätta mig om jag har fel. Gör jag birdie här, då vinner jag hålet. Han har fel. Slicen har ju varit med mig idag, så den här blir spikrak. Är det bra? Alltså nej. Bästa driven svensk golf har sett. Oj! Snyggt. Plus handikappan toppar i bunkern. Tur att Abbe Golf, 4 handikappan, kommer limma upp den på green. Har 166 meter. Väldigt dåligt utslag. Men jag har suttit den från den här bunkern förut faktiskt. På green alltså. Dags att visa. Ja, ni såg inte vad som hände, men han slog precis en socket. Lämna dörren öppen. Inte bra. Vad har vi, Stimpish? 95. Mitt favoritmått. Alla vet vad som händer på 95 meter. Stimpen, rätta mig om jag har fel, men du har väldigt många favoritmått, stämmer det? Det är korrekt. En för varje slag. Nej, men fördelen med det här hålet är att man kan lätt bara... Så länge man träffar green så slopar allt mot flagg. Oavsett vart flaggan står. Det där är inte korrekt. Korrekt. Kommer chippa en 50 gradare. Upp här, genom där. MXP. Korrekt. Det ser bra ut. Ja, kan gå dit. Vi kan ha en till hole-out direkt efter. Vilket slag! Stimpa från! Hello? No, Tiger. I can't talk right now. What's up? I almost hold out on hole number 6. Call you later. We can play Augusta if you want to. Okay, bye. Abbe Golf. Vad gör vi här borta? Ja, jag kan säga att jag är glad att vi inte har shot tracers för tillfället. För det där var en shunk. Eller nej, som ni kanske kallar shank. Korrekt. 55 meter kvar. Jag hålade ju faktiskt ut på förra hålet. Kan jag göra det? Två hål i rad. Vi får se. Abbe Golf from downtown. Vart är bollen? Där borta. Ja. Alltså den är inte så dålig, men jag har den där för birdie. Han har den för par. Tufft för honom. Vad säger du, Leo? Ja. Laga era torvor. Torvor? Jag tror, eller jag måste ju sätta den här för att ha någon chans att dela hålet. Det är inte världens lättaste putt, men... Ni har ju sett hur jag spelar idag. Den här ska jag... Oj! Grant Hovrat Lipout, vad händer? Ja, jag skänkte Albins buggyputt. Två putt för att vinna hålet. Kommer fortfarande gå för fågeln. Ni känner mig. Gör det. Den är kort. Den är pinsam. Ah, ja. Man vinner hålet, men det är tråkigt att inte fånga fåglar. Ett upp stimpen. Vi har 7, 8, 9 kvar. Jag tror tyvärr att det här är över för Albin. Ja, tråkigt att vinna med ett par, men vad ska man göra? Nu har vi en liten par 3, 150 meter. Jag kommer slå en järn 8, för det är vatten på hela vänstersidan. Och ni vet vad jag har för miss, höger. Den där är dålig. Den är höger. Ja, sitt. Ja, det satt. Ja, jätteduffad järn 8, mindre kul att se. Öppen dörr. Abbe Golf. Ja, det känns som vi öppnar dörren för varannat hål. Nu behöver jag bara träffa green, så tror jag att jag har hålet. 150 meter, järn 8, vi kör. Där rakt på kameran.
Aj, aj. Jag tror jag lägger pin high i ruffen. Men jag har ju hålat ut förut. Kom igen. Stor skämsskudde på stimpen efter det här slaget. Den här flaggan står dock jättesvårt. Uppe på en kulle, det är lite svårt att se, men... Ja, det är typ en omöjlig chip, men vad ska man göra? Bara göra sitt bästa. Nej, så den här flaggan är helt omöjlig. Är man kort rullar man ner, är man lång rullar man ner. Ja, öppen dörr för Abbey Golf igen. Kort chip kvar. Ruff lie. Tuff lie skulle jag säga. Flaggan som sagt står på ett jäkla skitställe egentligen. Jag behöver typ bara chippa upp den på green. Låta den releasa ner mot hålet. Den här går i. Gör din grej. Kör. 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 Kort i linje. Synd. Stimpa för par, ska han göra det? Nej. Det är ett bra försök. Räcker inte. Abbey Golf kan ta hålet. Stimpen fick sin putt. Så nu har jag press på mig att sätta den här. Nej, du lämnar inte den kort. Fem armhävningar nu. Delning på pinsamt sätt av båda två. Ja, det där var riktigt dåligt gjort av mig. Jag glömde tänka på Tiger Woods. Han lämnar aldrig en putt kort. Korrekt. Sjukt tråkigt att dela på en buggy, men jag klagar inte. Jag är ett upp, va? Ett upp. Ett upp, en över par. Två hål kvar. Två hål kvar. 8-9, det här är en par 4. Dogleg vänster, det är ju min mardröm, för ni vet att jag spelar högerskruv. Ja, alla vet. Kan inte slå driver, den går bara höger. Jag har lite chans att skruva en järn 2. Ja, inte mycket mer att säga. Jag tar en chans. Nej, var kicken? Ingen aning. Hur den? Det ligger höger sida. Abbey Golf på 10. Det här hålet är ju egentligen utformat perfekt för mig. Man vill spela en stor draw. Jag spelar ju stor hook, så det gäller bara att jag tar av lite av hooken. Så är den perfekt. Kloka ord av en klok man. Är den bra? Ja. Jag gillar det, jag hörde. Nej, den är väldigt låg, väldigt hookig, men den catchar slopen perfekt. Då är den ju bra. Nej, den var inte bra kan jag säga. Ja, 270 meter efter att träffa ribban på det där trädet. Alltså, det var ett sjukt bra slag. Hade den varit lite mer höger hade den rullat längs hela fairway. Som sagt, 270, bara slå upp en järn 2 och hålla tummarna att jag kanske kan rädda par. Återstår att se. Kicka höger. Kicka höger då. Ja, det är bra. Nej, sitt. Den sitter. Ja, den är på vänstersidan, men chip upp, en putt, par, hörs. Abbey Golf prickar fairway. Mitt i fairway. Man kan säga att jag splittar fairway i två. Korrekt. Blir inte mer centerträffen så här. 127 meter kvar. Slår en järnia, det är lite motvind. Jag måste få upp den i luften, ner i luften. Ner i luften? Ner i luften, ner från luften. Mm. Landa en meter bakom pinnen. Zip, ja. I hål. Okej. Höga förväntningar. Drå. Oj, sitt där. Ja, sitt. Nej, kicka höger. Nej, det är inte ofta ni ser mig missa höger. Eller jo, det kanske är. Men det där var ruggigt dåligt från 127 meter. Alltså, vi spelar inte bra med två sista. Nej, det här är katastrof alltså. Men vi räddar upp det snyggt. Ja. Jag säger bara att det är dags. Jag spelar äventyrsgolf just nu. Först upp i ett träd, ner i ruffen. Järn 2 ut i vänstra ruffen. Men sätt den här så är den birdie. Correct. Ingen fin golf, men det kan bli fint resultat. Alltså, det är sjukt vad vi spelar golf. Men den där drar in. Sitta då. Sitt. Den tar jag alla dagar. Det är chans att rädda par, men ja. Det är inget klockrent par. Jag vet inte om ni visste det, men det här är ju Sveriges svåraste green. Ingen lätt chip här. Han skojar faktiskt inte. Alltså, avrinningsytor, det är typ 2-3 meter ner hela vägen runt. Så att man missar man green så fastnar man någonstans. Ja, jag går upp och kollar när green. Ja. Kör. Kör lite till. Ja, den är ju... Ja, men den är godkänd därifrån ändå. Kan rädda ditt par i alla fall. Vad säger vi? Väldigt, väldigt svår putt. Nerför, uppför, vänster.
Alltså jag är nöjd om det här inom en eller två meter. Smekeläppen. Ja, en buggy, en kaosad buggy. Men Abbe Golf kan i alla fall göra par. Vem vet, kanske delning till och med. Lång tapping. Ja, det här är faktiskt en viktig putt. Kan det vara det viktigaste putten du slagit i år? Kan nog vara det faktiskt. Jag hade en på Stensonbanan när jag lirade med Parnevik för några veckor sedan. Men den här toppar nog det faktiskt. Just det. Den är lite breaker, men jag tror jag slår den lite hårdare. Tar du ur breaken. Jag går för det. Okej. Okay. Kom igen nu puckelpisten. Nej. Oj, vad lång. Sitt. Ja. Inte som jag hade tänkt. Den var lite lång. Men jag tror Abbe Golf har den. Som tur är, jag har aldrig missat en sån här retur. Kom igen Abbe Golf, du får inte missa den här. Klockrent. Aldrig missat den här. Det där är viktigt för dig. Kolla den här. Teleportation till nästa tee. Stimpen är tillbaka på tee. Ni visste redan. Ja, som Abbe Golf sa, medium par femma. Den är... Jag ser inte vad det står på skylten, men fan, 500. Vänstersidan, vatten. Tur att man har en slice i bagaget. När man väl bara kan svinga fritt och slå en slice. Eller ska du känna den känslan? Splittar fairway om den inte är genom. Tack för mig. Alltså det är helt perfekt. Om ni vill se Leo i en video, kommentera nej det vill vi inte. Oj. Jag tror inte ni vill se den här klumpedunsen. Abbekås på 10. Stimpen ligger där uppe långt fram. Min tur att visa hur man slår en drive. Så jag tror så länge jag träffar fairway kan jag få ut en liten extra kick. Gå för det på 2. Det kommer bli en birdie. Ni hörde det här först. Gör din grej. Det är mycket måsar bakom till bossen, du vet. Oh, vänster. Vad säger du på golf? Ja, det där är bra. Härlad. En härlad drå. Har ni sett det tidigare? Jag tror inte det. Inte det bästa, men... Inte det sämsta. Inte det sämsta. Man kan göra birdie därifrån också. Efter en härlad drive. 2,63 till flagg kvar. Jag tror jag har typ 2,20-2,30 framkant. Så jag måste bara få upp något där nära. Så jag kan rulla upp den. Jag tänker... D.O.D. Drivers of the Deckers. Det är vatten innan green också, så jag måste bara över det. Men jag tror inte det är spel. Driver från ruffen, Denny. Ja, det är en riktigt sjuk manöver. För er som inte vet hur svårt det här är. Spela aldrig med golf. Alltså den där layupen funkar. Alltså. Den är i spel. Mm. Den är inte bra. Men det blir en stor fågel. Ja, Abbe Golf står ju och ljuger för er, för jag har 230 kvar. Jag drar fram en sjuk manöver, hybriden. Jag slår den sällan av en enkel anledning att den aldrig går dit jag vill. Men... Det blir golf sidekick, planting feathers, growing birdish. Ja, som sagt, den går aldrig dit du vill. Men den är lugn. Den är lugn. Över bunken, va? Över bunken. Ja, över bunken. Man klagar inte. Chippen är i spel. 76 ynka meter kvar. Jag var nog lite för stor för mina egna skor på förra slaget. Men det blev en bra layup. Jag måste få den här nära. Måste minst göra birdie. Men jag går faktiskt för att sätta den. Önskar mig lycka till. Lycka till. Abbe Golf från orten. Långt bort. Ja då, han gör ju ett riktigt bra slag. Det där gillar vi skarpt. Herregud, vilket slag! Applåder! Ja, Abbes slag. Väldigt mycket bättre än mitt slag. Jag har 33 meter. Det är faktiskt ett av mina favoritmått. Men jag behöver bara landa på green. Den kommer rulla ut mot flagg. Gå upp där uppe och ställ dig bakom hål så får ni se den gå i. Spin. Kul!
Det är jag igen. Jag kan börja. 6 meter från fringen. Det här är ingen lätt putt, kan jag säga. Så att den här är mer nöjd. Breaker då. Nej, nej. Den är klar, ja, för par. Ett par tar man ändå. Jag kan tappa i den. Bara för att jag får många haters. Säg att jag är dålig på att putta. Kolla det här. Stängda ögon. Visste ni redan. Okej, Abbe Golf. För sin birdie och för dela matchen. Ja, det här är viktigt. Om han missar, då vinner Stimpen första matchen. Oj, vad säkert. Han gör det. Aj, aj, aj. Ja, lika i första matchen. Högst tråkigt. Faktiskt riktigt tråkigt. Men som sagt, vi kommer ju släppa de här minst en varje vecka. Mm. Så vi kommer ju, det kommer ju komma vinnare. Sen jag tänker, i slutet av säsongen slår vi ihop. Den som har vunnit mest, den vinner. Får sätta något fint prisbord också. Det där är kul. Det är riktigt kul. Nu kommer vi köra sista 9. Som kommer bli del 2 av den här då. Så det jag tänker är att vi kör dubbla poäng på sista 9. Mm. Vad säger du om det? Det kan vi göra. Mm. Då blir det riktigt spännande. Så det är alltså 2 matcher som det handlar om. Och sista 9 på Bro... Nej. Och sista 9 på Brohof Stadium är inte att leka med. Nej, det är mycket vatten. Mycket vatten. 15, 16, 17, 18 är körda hål. Det skulle inte förvåna mig om någon vinner redan efter 15. För det är så ruggigt svårt. Mm. Så gilla gärna videon. In och prenumerera. Så... syns vi på baknian. Syns där. Peace.